God morgon. Jag tänker att vi ska göra en sån här vlogg som verkligen är från exakt morgon till exakt kväll. Min favoritvlogg att titta på och därför kanske också eran att få. Så vi kör. Hej då killar! Tjuff tjuff! Puss! Hejdå! Freedom! Killarna har gått och jag har lite egen tid. Alltså det är ändå en väldigt lyxig situation i det här läget nu när Sean hjälper till med hämtningar och lämningar. Alltså det känns som att jag liksom inte helt bunden till att så här behöva stressa iväg på morgonen. Jag har till och med bjudit hit någon på frukost. Det är ni. Nu har jag någon i trappan. Yes! Hallå! Träffade du killarna? Nej, jag gömde mig. Ja, för jag sa till dem. Nej, jag sa bara för... Jag vill verkligen inte se förskolan i morse. Jag bara, alltså ser jag här mamma nu? Att du och jag ska hänga. Jag bara... Jag fattade det. Vi ska som sagt ha en lång dag från morgon till kväll. Och den här videon är ett samarbete med Isadora. Och mamma, det här är ju även din födelsedag. Just det. Försenad, men den är din. Jag kommer börja med att sminka mig lite och mamma kommer sitta bredvid. Så jag kommer försöka att piffa till henne lite också. Det är den första delen av den här födelsedagspresenten, tänker jag. Det här är alltså Isadoras Compact Foundation. Och den gör verkligen huden flawless. Jag vet inte, ser du? Jag ser. Mamma, jag har haft en dålig vecka. Känns som att alla är på semester och att jag bara jobbar. Det är inte synd om det, drick. Är det vatten eller vodka? Så den här hörni är verkligen perfekt att ha i handväskan, alltså bara för att piffa till sig lite. Eller då på morgonen när man lägger sminkningen från början. Plus hörni, nu på sommaren så kan man ju bli lite så här flottig i ansiktet. Lite glowy på de ställena där man inte vill vara. Exakt där. Då har jag den här i handväskan och så är det bara att piffa till lite. Tar man den här som ligger under. Ja, det var det jag letade. Så har man till och med en liten spegel här uppe. Och så bara piffar man till det lite så. Jag vet inte om ni kommer ihåg det här, om ni är 90-talister höll jag på att säga. Nej, men ifall att ni använde det här när ni var yngre. Alltså Isadoras bronzing powder. Jag tror inte att det är någon ungdom, eller någon i min ålder i alla fall, som inte har sett den här någon gång. Det här är liksom kult. Du vet, om man skulle göra ett starter pack, kan vi göra det för Margot? Vi har golden tan och highlight bronze. Hörrni, allting, det här är mina absoluta favoriter nu från Isadora. Så att de ligger linkade här nere. Ska ni få se hur det sitter hela dagen. Nej, men okej mamma, kan du försöka lyssna på mig nu? Att jag har haft en jobbig vecka. Alltså, ja, vad är definitionen av en jobbig vecka kan man ju fråga. Eller hur? Jag har fått sån stress att Anon måste ha ett syskon. Och någon som sa att barn med mer än 5 år emellan, de blir inte kompisar. De ser inte sig själva som syskon. Men vad är ni? 5 år emellan. Ja. Men då var det jättebråttom nu. Jag har ett helt år på det. Hur lång tid tar det? 9 månader? Äsch. Nej, det, alltså jag tror absolut, vi har alltid personkemi. Personkemi? Mellan barnen? Ja. Jag tror det mellan mig och så. Min farmor var 22 år äldre än sin yngsta syster. Va? Hur många syskon hade de? 7. Och de två var bäst. Min farmor var inte äldst, näst äldst. Men de var 22 år och de var bästisar, så att äsch. Äsch. Okej. Okay. Tycker jag? Vad snyggt. Jättefint. Så lite så. Så. Och ingen sminkning tycker jag är fulländad utan rouge. Och det här är ju liksom det bästa jag vet. Det gör att man liksom ser levande ut. Ja, det ser ut som man precis har sprungit runt i ängen. På ängen. På ängen. Det är viktigt den här gränsen mellan pigg på en sommaräng och påskkärring. Ja. Det här är ju Isadoras storsäljare. Det är en eyeshadow quartet och den finns i massa olika färger. Det var härligt. Du kan kolla vilka färger du gillar. Jag gillar ju verkligen på sommaren att bara köra så tunt med typ en ljus, glittrig, rosa variant. Det är väldigt snyggt. Ljus, ljus, rosa. Så att jag älskar verkligen den här eyeshadow quartetten. Jag älskar blushen, jag älskar solpudret och jag älskar compact foundationen. Alltså wow. Det här är bara en vardagssminkning så att jag kommer inte att välja någon av de mörkare läppstiften. Utan nu kör vi på de här. Och de här doftar gott, de lägger sig perfekt på läpparna. Och de är väldigt, väldigt fina i färgerna. Alltså jag älskar den här. Men nu ska jag inte glömma det som jag alltid glömmer. Och det är mascara. Och Isadora har verkligen otroliga mascaror. Då tar vi den här och den heter Nature Enhanced Length Mascara. Wow. Och den här är bra nu när vi ska köra en hel dag ute på stan. Man vet aldrig om jag börjar gråta eller något. Är den vattenfast? Exakt. Nu har jag lagt ett lager och ni ser ju. Det är sjukt. Ett lager. Det som är nice med Isadora, det är att det är väldigt bra priser. Det är ett svenskt företag, så att allting ligger linkat här nere i beskrivningen. Missa inte, för att det är verkligen superfina grejer.
Men det är så dumt, alltså man märker när man följer folk på Instagram att man blir så stressad. Alltså man måste följa rätt personer på sociala medier så att man inte går runt och blir stressad. Alla liksom är på semester och gör saker. Alla bara sprutar ut sig barn. Alla liksom... Nej, men du kan inte göra som alla andra. Nej, jag vet. Eller hur? Du kör ju ditt eget lopp. Jag har bara tjänat till och med köpa ägglossningstest. Men herregud. Okej, men då är du på gång. Mer kan du inte göra. Jo, lite mer. Kan du snälla hjälpa mig att packa min resväska? Ja. Jag känner att jag inte kan göra någonting idag. Var är varför blir det så när man blir stressad så känner man så här, vet du vad det kallas? Det bara låser sig. Vet du vad det kallas? Resfeber. Det är det du har. Anledningen till att jag vill packa nu, det är för att jag ska hjälpa Sean att packa sen. Det är viktigt att jag hjälper honom. Är det så? Men annars går han bara runt liksom med strumpor i sina sandaler som alla har. Men vad gör det? Låt honom vara den han är. Du har en poäng, mamma. Ja. Men jag tror att han behöver hjälp. Jag tänker att jag gör så här. Jag sätter på mig massa outfits och så går jag bara in i bild, ut i bild och så får ni liksom... Du säger ja eller nej. Det är det som är poängen. Så att jag inte tar med mig någonting som inte behövs. Och sen aldrig någonting som matchar med någonting annat. Hon bara... Ja eller nej? Ja. Den här, alltså den här är bekväm, den är skön, den är snygg. Det är ett ja, eller hur? 100. Kolla. Kan man, är den squat-proof? Den är inte så stretchig. Kan jag säga. Den är liksom... Jättesätt. Är det jag? Ja, ja, ja. Du har tecknat nej igen. Nej, ja, ja, ja. Hatten då? Underbar. Måste med. Den är jättefin. Visst är den fin? Ja. Så det är jag? Det är jag. Okej, vi har inte pratat om det så vi måste gå. Alltså jag är faktiskt kär i den här klänningen. Den kommer från ett ställe som heter Marushka de Margaux, sjukt nog. Den var faktiskt så fin den här så den får följa med hela dagen. Är du här? Ja, jag sitter här. Vilken chock. Per som jag ska ha möte med, han jobbar även med den här butiken. Så jag känner att det är lika bra att ta ett litet span för jag behöver ett nytt matbord. Och problemet när man kommer hit är att man vill ha allt. Lite dyr men otrolig. Här själv. Mötet gick i alla fall kanon. Ja, det kan komma att det blir väldigt mycket roliga, spännande saker på gång igen, som vanligt. Men det här är faktiskt riktigt, riktigt fett. Så nu ska jag bara gå hem, göra ett förslag, skicka. Vi ska alltså upp till gallerian här i Stockholm för att det har skett en stor förändring där. Kanske inte för mänskligheten, men för mig i alla fall. Nu vet jag har jobbat med Isadora sen årsskiftet och men äntligen så har en kampanj kommit ut som vi liksom plåtade så himla länge sedan. Så jag känner bara, åh, vad kul, den ska finnas nu uppe i gallerian. Det känns på ett sätt lite tråkigt att göra det här själv, men å andra sidan har jag ju er med mig. Jag ska till den här hyllan, ja. Titta, kolla, det är jag. Det är sjukt med mina favoriter. Det här är ju wow. Fast det ser inte riktigt ut så idag, men nästan. Och där ser ni också nagellacket som jag har på mig, fast jag ska göra om det här. Där ser vi den, där ser vi den. Jag har lyckats sätta på mig alla färger, och där ser vi den. Och här har vi alla mina favoriter. Får byta ut den här bilden. Och kolla hur mycket sminket har hållit sen i morse. Jag köpte faktiskt en sån här bronsing till mamma nu, så att hon blev glad. Hon blev så kär i den i morse. Jag såg precis något väldigt häftigt här. Titta, wow! Oj, skriker också. Nej, vad coolt. Så Margot just nu blir också väldigt glad av det här. Men barn Margot, alltså wow. Hon är lyrisk just nu. Det här är liksom för stort. Kan den här dagen bli bättre? Jag känner mig mindre stressad redan. Jag känner liksom lugnet börjar komma. Mamma ringer nu och hon bara, du kanske är så stressad för att du faktiskt är gravid. Jag bara, nej mamma, jag är inte gravid. Fastän ni är 1000 personer som frågar varje dag på Instagram. Jag är inte gravid. Även om ni tycker att jag ser typ en gravid ut då och då. Så snälla sluta fråga mig. Inte jättehärlig kommentar att vakna till på morgonen. Du ser gravid ut. Man bara... Tack men nej. I och med de orden så är det dags faktiskt för ett träningspass. Och jag tror faktiskt att det är mitt absolut sista innan semestern. Jag känner mig typ halvsugen på det, men det kommer kännas bra efteråt. Man ångrar aldrig ett träningspass. Nej men...
Du följer efter mig. Ja, jag följer efter dig. Jag bara, där är jag. Vad fin och fräsch du är. Tack så mycket. Vad händer? Jag bara promenerar. Jag skulle köpa en drönare för jag har kraschat mig. Ja. Men det fanns inga, så jag ska beställa. Om ni tycker att den här vloggen känns hoppig och stressig, så kan jag säga att den fungerar precis så som mitt huvud fungerar just nu. Det är liksom en sak där, en sak där, en sak där. Jag har en dålig dag. En dålig vecka tror jag. Vad är det som händer? Oj, jag håller på att fastna i dörren, det är det som händer. Boris har ju också gått på semester. Så vi har äran att träna med Destiny som är Boris dotter. Det är så sjukt, jag känner, det känns så obekvämt att få sig örhängen på gymmet. Vad ska vi göra? Rygg och biceps. Rygg och biceps. Om du känner igen Destiny så är det även hon som är på framsidan. Nej, på vad heter det, bokreklamen. Min erotiska roman. Så bra. Eller hur? Okej, Destiny visar flex. Det är så stor. Nej, det är... Alla mina biceps. Ja, det är nice ju. Ja, okej. Det är några veckor kvar av träning, men jag ska bara ta semester och sen så ska jag bli som Destiny. Lika stark. Du är redan lika stark. Ja, men du, nu ska både du och jag ta semester precis som din pappa har gjort. Ja, hur fantastiskt. Så nice. Vi ses om 2 veckor. Det gör vi. Så, sjukt nog. Sminket håller fortfarande. Vi är hemma, vi ska fortsätta med packningen. Shanis bananis, jag tänkte att vi ska hjälpa dig med din packning också. Mamma blev lite sur på mig i morse när jag sa att sen ska jag ta tag i Shanis packning. Hon bara, låt honom vara sig själv. Ja, också att hon förstår att det inte handlar om att säga, åh vad lat han är, utan såhär. Det handlar om vad du packar. Ja, exakt, hur jag klär mig. Men det är inte så konstigt. Du frågade mig häromdagen om jag hade opererat läpparna, men det var faktiskt bara det här läppglanset. Det är faktiskt sant. Har du gjort det i smyg utan att säga något? Jag bara, nej, jag har inte opererat läpparna i smyg. Nu har jag på mig Sweet Peach. Jag gör det. Jag tänkte säga det till en man, nej. Jag är snäll idag. Men rökningen går framåt. Han röker mer än någonsin. Jag har faktiskt gett Sean en present. Så jag låter ju som världens satmara, som världens jävla bitch som ja, säger att ja. Ja, det gör jag vet. Jo, men det världens bästa festmö har gjort är att världens bästa festmö har beställt massa nya kläder till sin festman. Okej, Sean, är du glad för allting jag har köpt till dig? Ja, det är jättefint. Hur sköna är de? Kolla. Har du känt det materialet? Ja, men jag vet. Känn. Ja, men jag vet. Du är inuti också. Jag vet. Det är ju min killkompis företag som heter Nickbam. Och även då det här ljuslila som jag hade på mig i morse är också därifrån. Alltså de har magiska grejer. Ja, den här är asoft. Och man kan rika upp den. Men det som var grymt var att man trodde den skulle vara superfrotté inuti och därför kännas varmare. Men den är ju inte det. Nej. Det är något skönt annat material på insidan som gör att det inte känns så varmt. En skönhet klär i allt, men det här var så snyggt på dig. Ser du, alltså det handlar om, det är inte att jag ska styla om dig och göra till en annan person. Jag ska bara hjälpa dig och hitta lite kläder. Adidas är inte allt, även om det är väldigt nice. Okej, hur känns det med färgen? Det får du berätta för mig. Du kan absolut bära upp den, det kan inte alla. Den är skitsnygg. Och här har vi gin tonic badbyxor. Ja, här står det skål på irländska. Där står det skål, det passar. Knäskål. Den är alltså nytatuerad. Knäskål. Jag är jättekön tatueringsförbud, men det verkar inte funka. Nej, men är det inte kul? Alltså, knäskål. Det är ju roligt. Men jag hindrade honom från att göra en AK-47 på benet. Ja. Det är liksom inte bra att hans lillebror har en tatueringsmaskin. Får jag godkänt i styling? Ja, det var jättebekvämt. Bra. Och snyggt, men... Alla är glada. Alla är nöjda. Tack för dig. Varsågod, älskling. My pleasure. Där, jag måste tyvärr vidare nu. Men jag kommer en lång bit med packningen. Vi är klara med din. Det är alltid något. Jag berättade i vloggen att du har köpt ägglossningstest. Ja, det var jag som köpte dem. Det var du som köpte dem. Exakt. Det är som att jag är så här påtvingad att du ska bli gravid. Nej. Det vill vi väl båda. Så, då är jag på väg mot, vet du vad det är, Sean? Det är nästan det sista måstet innan semestern. Sen får du tillbaka din lugna flickvän. Juni, wow. Jag känner mig faktiskt lite lugnare. Jag tror att den största stressen är på riktigt att jag ska vara borta från mitt barn i 2 veckor efter det. Jag har sagt det förut, men det är inte naturligt. Det är panikångest, faktiskt, om jag ska vara ärlig. Nu ska vi göra något av det jag tycker är absolut roligast med det här jobbet. Amanda. Hej Amanda, det är Margot. Jag står utanför här men kommer inte in. Hej! Nu, men nu gick någon ut så nu kom jag in. Ja, nu var det någon som gick ut här. Ja, du är Malmö. Nej, jag måste ha kort.
kommer ingenstans. Får vi se om jag ens är på rätt ställe. Ring gärna. Trevligt. Så nu är ju hela gänget här. Och jag ska få en liten uppfräschning. Och vi ska även fixa till naglarna som jag då målade i lite panik där i morse. Det går jättebra. Det som är så bra med det här lacket är att det är så snabbtorkande. Och som sagt väldigt bra för plånboken. Jag brukar alltid ta upp lite. Mm. Och sen så typ värmer jag upp det på baksidan handen. För jag gillar inte när det ser makeat ut. Nej. Nej. Så jag kör liksom. Ja, så blandar jag. Sen kör jag bara på. Så nu är jag osminkad igen. Precis så här som vi började videon. Alltså alla ni som är lite så här osäkra som inte vågar köpa på nätet. Gå och testa i butik. För alltså ni kommer se sån skillnad. Kolla, redan nu börjar min hy. Det är helt sjukt. Jag har ingenting annat på mig. Side på side comparison nu. Helt sjukt. Helt sjukt. Men det syns inte att du har smink heller. Wow. Nej. Så vi ska alltså köra en liten live, därför har vi sminkat av mig och så ska vi sminka på mig igen. Jajamän. Och jag har fått så otroligt många frågor utav er vilket läppstift det är jag har på bilderna överallt som florerar. Och det är ju nu då... Här, hot coral! Hot coral! Och den här ger verkligen en perfekt ton på läpparna. Ni kommer få se det väldigt snart. Tack för en fantastisk avslutning på jobbåret, höll jag på att säga. På den här liven. Nu checkar vi. Nu går vi. Hej då. Hej mamma, jag är på väg. Jag har precis jobbat klart, men jag promenerar från Karlavägen. Vad härligt. Är alla där? Är Theo sjuk? Ja, han åkte hem och kände sig trött och allting. Aha. Så jag tar med ett glas bubbel här i baren. Var är Sean då? Ingen aning. Alltså, okej. Okay. Jag här. Ja, men stackare på din födelsedagsmiddag. Okej. Okay. Och gubben då? Var är gubben då? Nej, han känner sig inte så att han kan åka än och göra något. Okej, okay, men jag skyndar. Jag skyndar. Nej, men det är ingen fara. Jag beställer in något. Gör det. Puss. Stackaren. Alltså, jag tycker att det här läppstiftet är så fint. Hörrni, alla produkter som jag använder i liven ligger också nere i beskrivningen. Vad kul att alla kom på din födelsedag. Ja, underbart. Hur populär är man? Det är tomt. Ja. De viktiga. Ja, ja, det vågar jag säga. Det kan jag säga. Sjuka är att det här fantastiska läppstiftet fortfarande håller. They say you're alone now. They say that you... Wow. Maten här, jag har sagt det förut, men den bara smälter i munnen också. Vad har lille brorsan idag? Jag har inte ens börjat, jag är så taggad, jag har allt fast med mig. Min njutning. Vad sa du nu? Jag sa att om han vill röka så får han ju röka, men vi vill ha kvar det lite längre. Snällt. Men också, om jag vill klä mig, jag får klä mig när jag vill också, eller hur? Du har min lille. Får han tatuera sig som han vill också? Du får också. Söka tillstånd hos mormor.